Hej, Kalle heter jag. Följ med mig på världens största födelsedagsäventyr. Grattis! Mitt namn är Kalle. Har ni sett Nalle någonstans? Mitt namn är Kalle. Gömmer sig barnen i skogen? Ett äventyr med mina vänner. Ett äventyr. Vi har så kul. Var försiktig, skrutten! Välkommen Rosmarie Strand från Folkets Bio, och du har med dig en hälsning. Ja, det har jag, för den här jäkla coviden och avstånd gör att regissören Mikael Ekblad är kvar i Malmö. Så att jag, det är väl kanske lite tråkigt, men jag läser helt enkelt upp vad han har sagt att jag ska säga. Ja. Vi på Sluggefilm är väldigt glada att vår senaste samproduktion Kalles födelsedagsäventyr får denna möjlighet att vara med på presentationen över vårens kommande filmer. Sluggefilm har en lång historik av olika internationella samarbeten och animation. Kalles födelsedagsäventyr är den andra långfilmen i samproduktion med Alexandra Schatz filmproduktion i Tyskland. Extra stolta eftersom vi som svensk samproducent fått förtroendet att regissera och leda produktionens alla konstnärliga delar. Filmen är tillägnad en publik i förskoleåldern och bygger på bokserien om den i Tyskland mycket omtyckta karaktären Karlchen. Här måste jag hoppa ur vad han har sagt att jag ska säga, för böckerna är skrivna av en författare och illustratör som heter Rotraud Susanne Berner, och hon har fått, alltså hon, i Sverige är det ju Alma-priset som är det största av alla pris för barnböcker, men hon har alltså fått Hans Christian Andersson Award, som man på något sätt säger är världens Oscars för barnlitteratur. Så de har alltså tagit en ikon och gjort den här filmen av. Nu hoppar jag tillbaka till manus. Böckerna är utgivna i Sverige på Alfabeta förlag. Filmen är i sin helhet animerad i Nederländerna av filmens tredje samproducent Submarine. Att göra film för barn 3-6 år är sannoliken en utmaning. En mer svårflörtad publik går nog inte att hitta. Falnar intresset, flyttas fokus till något helt annat. Vi hoppas att vi med Kalles födelsedagsäventyr lyckas skapa en både spännande, humoristisk och känslostark film som tilltalar de yngre barnen och ger dem en upplevelse som de kan identifiera sig med. Nu har den här filmen påbörjat sitt festivalliv och den har då vunnit till exempel Schlingel filmfestival i Tyskland. Och nu hoppar jag också ur manus och så berättar jag. När man gör röster till en barnfilm, då kan man ju antingen välja den enkla vägen att vuxna gör barnrollerna och att de ska barnsla till rösten, eller hur man ska uttrycka sig. Det här är ju, barnkaraktärerna i den här filmen, de är, spelas av barn. Och då är det, nu måste jag läsa lite innantill igen, Hugo Lind Bergström och Saga Hedlund Stenmark. Vuxenrösterna görs av Lisa Nilsson, Marianne Mörk och Mikael Tornving. Tack. Nu så vill jag ställa några frågor till dig i egenskap av ansvarig för barnfilm på Folkets Bio. Och du är ju verkligen en nästor på området. Och jag undrar, vilka är, om du kan uttrycka det så, vilka är dina ledord när det gäller just att välja barnfilm som går då på bio, via Folkets Bio? Alltså, barnets perspektiv måste hela tiden vara i fokus. Så om man berättar en film för en, som Mikael säger här, 3-6-åring, så måste perspektivet vara så att barnen kan känna igen sig i den huvudkaraktären. Men för oss vuxna så måste det ju också vara att det är historien i sin helhet, production values för att prata riktigt i svengelska. Men för mig personligen så är det också, alltså jag gillar ju 2D-animation, jag måste säga det. Så jag tycker också uttrycket, innehåll och barnens perspektiv. Varför tycker du speciellt om 2D? Ja, men jag vet inte. Men alltså, jag kan också
absolut tycka om 3D-animation och liksom det berättandet. Jag är inte helt mossig. Men det är någonting med liksom, när det är en riktig gammeldags 2D-animation där man är mån om detaljerna och rösterna och bakgrundsmåleri och karaktärsbeskrivning, så jag går igång på det. Jag kan förstå det. Ja, men jag måste säga att det gör även Sluggerfilm som är producent i den här filmen. De är ju verkligen, har seglat upp som jättestora och viktiga aktörer i Sverige. De är ju Bamse och Mamma Mu och allihopa. Tusen tack, Rosmarie. Ja, tack.